hemliga agenter. De kan inte se ut hur som helst. Och speciellt inte som en ko. Just det. Bokstaven Ö är ju faktiskt ett ord också. Ö. Och du kan hoppa ja. Nej, det är lite svårt. Det kanske, inte, kanske bara finns två ord på ö. Ödla och ö. Eller är det någon som kan någonting annat? Ja, du kunde ödla. Här borta har vi en kille i spindeln. Så tänker du så. Vänta, det finns ingen snö. Åka skidor, åka skidor. A, allra först i alfabetet. Jag ställer den här så vi kan se den allihopa. Jaha, efter A.